Ja, och så får man sätta på sig bälte. Ja, och så måste man, sen får man starta bilen. Starta bilen. Starta med nyckeln. Nyckeln. Och vidare den. Vrid. Andra hållet. Vrid. Där. Och så trycker du på gasen där nere. Och styra också. Styr. Du får styra. Kör då Vincent, Och tryck ner gasa. foten hela tiden. Gasa. Tryck på foten. Kör ditåt. Nej, jag kan styra där borta. Kör åt andra hållet. Och så trycker du på foten hela tiden. Men tänk om man åker in i bilen. Kan du hjälpa honom kanske? Jag ska filma. Här. Så. Åker in i bilen. Nej då, det är ingen Men fara. tryck på gasen. Tryck på Pappa gasen. hjälper dig. Tryck på gasen hela tiden. Tryck. Nej, Nej då. du styr ditåt. Tryck på gasen med foten lite. Tryck på gasen. Med foten. Så kör vi ner. Tryck bara. Tryck Tryck på gasen. Tryck. Tryck. Hela Släpp tiden. Tryck på gasen. Tryck ner gasen. Tryck på gasen. Så kör vi rakt fram. Gasen. Tryck Kör på då. gasen. Tryck. Bra. Tryck på gasen. Tryck. Tryck på gasen. Ska vi skjuta också? Tryck i mitten. Akta den där röda bilen. Vet du vad vi ska göra nu? Kör lite, gasa. Och den här.